Jeg ble vi at switch og kan det for svart som her i Rønne? Svart? Det skutch. Og her, du, hatt seg ikke meter ut som hatt akkurat øtna vei som kommer over. Oi, ikke, nei. Ja, altså... Kunne vi ikke sette kostna og vi så ju det var snär. Nej, det är nyttar inte. Ja, så är det för att surra. Ja, nu måste vi alltså för att kunna ordentligt till alltså. Hege, tack och stramma sig pardon eller vad det heter. Ja. Stramma här. Du är färdig alla kleina? Nej, ta kvar det hej. Är det här att han för den? Sunda där på marska. Jag ska bjuda koppar nu. Ja. Hege, här tog ni. Ja. Jag släpper lätt ut det. Faktiskt så nere det är ruttna så illa. Ja, men halt du med så. Ja. Men att träd Olle. Jag hade till att vi färra ner rätt nu. Helt du det? Förstår du inte? Ha? Röna på upp, står du upp efter? Ja, men det näska show någon. Ja, men vad ska du göra eller vad ska du göra? Ja, Röna står upp efter. Ja, men står upp ja. Jag heter Eisen Frist. Ha? Ja, ja. Plats. Nej, nu näska split av den. Nej, nu. Så, nu är det elväck, det här. Har du lust hårda slärt hårda? Ja, här, och jag vill jag bläcka ut, kör den kassan ut så blir kurven lättare. Ja, jag bläcker alltid ut, färdig ut. Nej, inte till. Oj. Ja, nej, vi har inte alltså det är det elväck alltså. Vi får lyssna. Nu väntar vi väntar showen. Kalla Tausa Radio, SOS, hallå Tausa Radio, här viskar inte det är hopplöst. Ja? Vad är det här? Vi renner av! En usplatje! Ja? En usplatje! Vi renner av! Ja, här Ja, men vad står det? Nej, nu drar du fast. Det blir inte till. Ska ta vi göra nu? Ja, rapp man hemma. Vi får lyssna, det blir inte till. Till 5 meter efter så väntar vi där. Så nu lossnar det roligt. Ja, först då så på det. Du snackar inte med en uslag Janne, kan är han? Jag här aftan för det. Först det är upp att vi ska upp att så har vi samma ställe om uslag. Ja, men stäng bein ut och ren fra. Ja. Så väl jag klar runt hus vad där upp. Ja. Men det är så inte att det är en björn då, säger du? Ja, nej, in att vi bein, hon på inte tappna. Kom in där. Hon kommer vattnet. Ja. Helt. Ha, vad nu? Helt lätt. Ja, vi är det land, alltså men alltså vattnet, alltså ös. Ja. Kan vi ösa fri? Ja, det är inte ösa, det är innan det så först. Ja, tack för chat här ös. Ja, han tänker mig ja, det är mig gomsen. Skumpa tog fram så vi kvar andra platsen här. Ballonerna där, färdigt skumpa fram. Skumpa 8 minuter fram. Ja, det ska jag och jag börjar då. Nej, det är så färdigt så öl och stora, jag bröt benen, det blir fint. Ha? Vet att han för det. En kväll. Hej, kväll, kom igen, hjälp mig. Ropa att det rör hända den. Vad släger vi inte och köra. Kvällen, kom igen. Du eller hicke, tänkte så lynna och bint om hockna om stärsten av kvällen och så kanske han kan slide bakom. Jag rör to att se och vi ska binda fast i hästarna. Ja, hicke kvällen lite vilka stärsten upp efter. Ja, så läs. Jag lyssnar mig, ja. Det måste binda olja knuta. Jag bunt om här. Ja, du kan ha några flåter. Reina vet om du har sagt om hur han ska svimma det och. Ja, det är bara som jag kött, alltså allt druckna, det du vet vanligt. Ja, så läs han skiljer och. Ja, jag skjuter det så läs. Ja, nu jag kan nu nästan upp fra hick. Och så allt när det 75 meter. Ja. Nej, upp på kvällen så vi mer skjuter det. Ja, jag kan skjuta. Ja, hick då kan skägga väg, ja, så läs. Ja. Nu är vi typ upp. Du har ropa och spela och spela mot mig vägen till Grönlands. Hallå! Oj, Björn! Kvän vi ska vi färna till Grönland. Ja, hon pekar. Ja. Bättre hade solen där Estella Västland. Jag kan bara kompassna Rika. Ja, men hit kostar. Har det Estella. Kan hit kompassen. Jag ber så nice. Hon är inte oläda så. Nej, jag ska komma Rika på jag. Jag ska se så kanske det var alltså det så angående färden till Grönland. Nu Rika kompassen. Rika nu? Ja. Nu sätter vi beina kurs till Grönland. Ja, alltså nu måste kappa annars är kvällen bara vi och kunna upplåta. Oj, det är glad. Ja, kappa, jag axel det. Ja. Så läs, fint. Tack för kvällen, tack för turen. Oj.
Du alltså hade man väg hade för att bli vis hålla. Nej, jag tror inte vi har kommit ut ur sån här Ödnarvägen. Och att har vi glömt den största kusten motoren. Det tog vi den dotter ner. Oj. Ja, jag ska inte huxa om allt. Jag ska huxa sig om så Ja, men jag kan inte huxa om allt, Olle. Nej, det kan jag Så heller. läget. Men det ska jag göra bena den. Ja, starta nu. Så läget. Så. Starta den nu. Ja, nu startar den. Jag hängde på neck shotare. Och starta nu börjar solen att skina sakta. Jesus, vad det tur alltså. Hoppas jag får såna tur andra för att säga. Nej. Land och action! Vär! Satt du kända toppen här över dig? Jo, men vad är det för en topper? Ja, hatten till som de kallar för sockertopperen. Kvoj är det där sockertopperen? Ja, det var säkert vid att du gör sån här socker, eller du det? Skulle vi landa här? Ja, jag halte det. Men det var inte socker efter en bår, så vill man föra sockertoppen. Ja. Nu lårar vi ner, låra. I låre. Jag står mera västerrätter. Västerrätter i skiparen. Ja, skipare, jag är inte skipare. Och nej, det var det. Ja, så nice nu. Västerrätter. Ja, nej, du är för näck. Nej. Och så. Ja, så späkar ni det till. Ja, nu är vi lycka vid ländan. Nu! Det gick bara skit där. Det är så osäkert. Jag ska känna, jag får inte kröj med oss. Kamera. Så nu är vi... Ja, nu är det socker. Ja. Du är det alltid, men det är inte socker. Nej. Jag tror inte så inte några socker. Nej. Men vad ska vi göra nu? Vi binda ballongerna till det första. Ja, till det första. Ja. Det kan alltid komma in över annars. Ja, så binda vi här så läs. Ja, det är snart ordentligt knut. Du ska binda knut. Ja, men så. Ja. Hålla till i handen ända så har det igen. Ja. Så. Nu är vi allbunt. Ja, och kostar den? Vad går den? Kostar den? Ja. Ja, det måste stäcka motorn. Stäck honom. Tror stora. Oj, ja. Så. Ja, nu stäcker jag igen. Här är inte folk, va? Jag tror inte så inte några folk här. Nej, och inte byggt. Inte hus. Nej. Vad ska vi göra så? Och jag vet. Jag hade färra, jag ser dock en tjalt upp och färra få åken en dräckamon helt Ja, kom. Ja, nu. Ja, men... Så Jag läs. får inte göra det att det är så kallt om fingrarna. Ja. Så nu, fan att han tjalt upp. Ja, men det var en vatten. Jag gick. Jag fristen. Ja, så läs. Ja. Ja, och han har så bara donner här. Ja. Så läs. Alltså, du efter du missar att det är vintern. Ja, men Jag håller. Ja, så läs. Jag får inte sätta den i roj. Ja, så ser du jag har hatten här inne. Ja, i rojne. Ja, så läs. Ja. Ja, men bokade mig ner. Ja, jag får inte så kan vara drakterna. Jag är så frist i riksen, la kväll. Ja. Så läs. Så fast här som är. Ja, oj. Nu är fast här så här. Ja, här är längst igen. Ja, Nu får jag tända primus och så får vi nacka av hytta. Ja, så får vi en dräckamåna. Och kommer vi så inte att han affär omkring handel och köpa kamicker till varje såna stövlar, såna grönländska stövlar. Jag köper kamicker sitt, jo. Ja, till grönländska stövlar. Ja, jag tror säkert kamillete. Nej, vi tar bara vanligt te här nu. Ja. Primus. Ska det ha te eller kaffe eller kakao? Nej, tack. Ja, det går gott vi skulle ha mjölk och där, jag vet inte. Och här vet inte. Nej. No. Så läs. Ja. Bränner primus. Nej, det har jag. Vet du, nu vet jag hem i följen går så gott vi har det i tjalten. Vad vet du kvar? Ja. Jag har alltid tagit till minst till att sova. Ja, men du måste sova och armida och drutse. Häck med koka långt, häck. Ja. Ja. Kort en te på så. Kort tomar te och så ska jag ta sov på sån där ut. Ja. Jag hade för få mig te eisen. Så. Ja, lägg bara sov på sån och häck och tog över häsmen och är så häsmen. Ja. Men annars vi snorka det sitter. Nej, får jag flytta? Så det är det. Ja. På det på det. Hittas ord i kroppen. Ja, då helst vi ska släcka primus. Vi kan inte ha primusen tända nu natten när du sover. Nej, det kunde inte. Så som äldre? Ja. Släcka bara. Ja. Jag lägger mig här, Olle. Ja. Är så kommer så på så nu? Ja. Kan linda sig upp? Du tog några halvårs till mig, nej? Ja, linda sig fast. Ja. Så läs. Så.
Du är helt ånga halvåsen, du må ju så Nej, jag har ungar halvåsen. No. Ja. Tack för det köpa morgon. Ja. No, men gå natt du. Gå natt så gott. Köld? Syster. Ja, men det är ju undrast i världen. Det är inte kall. Kan det för jag flå? Ja. Ha? Ja. Jag var kvart. Vad ska vi så göra? Nej, är det blåfriskt? Ja, det är så du har blå. Vi måste finna akkurat huset där själv och stanna. Ja. Kom att du kan ställa. Ja, vi ska spela vidare här alltså. Så då kör vi det kulta. Ja, så får vi banken nu. Har vi nej till mig? Ja, vi måste inte ballonarna först. Här vi på. Ja, ibland kan vi göra. Vi har på den. Ja. Jag kom, vi måste leta ett hus eller också så. Kanske vi kommer och säga hus. Jag har alltid hållit med mig här så ögonen ekvart här. Ja, jag syns det så ett lagent för fär fisk. Ja, jag ska färra fisk. Så tungt där gäng och så härarna. Jag måste söka helt ner i jök. Nu kommer stå och jamma fast i kameran. Ja. Jag får han upp. Så nice. Det är så nägg vinter i hörs vad du säger. Ha? Det är så nägg vinter i hörs vad du säger. Ja, det måste gänga bort efter namn. Är det här? Ja. Så nice. Till en ölkava rock du Ellen, ha? Ellen! Vad får du nu? Är det här? Vad är det dotter där kava fan? Lag kväll? Ja. Jag hick här i toppikvan. Kom igen. Ja, kom igen. Vad är det där? Ja. Så där så. Jag kan upp. Här måste det bli borste. Nej, vad ska det? Jag hade det vi mot hata lönen och binda om oss. Ja. Bind oss samman, va? Så vi inte missar på en annan. Bind oss först och mer så läs. Ja. Inte så stramt. Inte stramt. Jag får inte ju så. Ja. Så läs. Ja. Ja. Oj. Vad heter bundet till nu? Ja, jag har bundet. Ja. Så färd det stiger. Nu, kan du gå det tack nu. 1, 2 och 1. Så kött, det är årsstigen. Okej. 1. Olle? Ha? Hick. Här är det. Ja, jag kommer också undan här kameran nu. Ja. Jag har köpt hus. Ha? Jag har köpt hus. Jag kanske också bor här. Jag ska ta in hit och kom. Kom var cykla lätt och kom här. Sitter här. Ja. Ha? Kom. Ja. Kom. Vad ska du bäcka på? Nej, bäcka du. Ha? Allt ska jag bäcka. Ett hår inte. Ja, men boja så ska jag. Ja. Ja. Spärk. Nej. Vad är det nu? Snackar du grönlands till sig till akkurat? Nej, det är du visst jag Jo, vita. Jag snackar så inte. Snälla han inte. Jag ser det inte. Ungen inne. Pröv bäcka här är det. Ungen är det. Jag tar bäcka för speglar. Det är med. Ja. Det är nice. Ungen är det här. Ska vi för in? Jag kan veta om hon är öppen. Ja. Där kan stå till. Ja. Hon är öppen. Ja. Du, här står en lampa och bränner bål. Lätt att ja. Så läs. Du. Ja men. Du, här står en lampa och bål. Ja. Så onkel bor ju. Ja. Och en stor kopp. Ja. Och en stor tallerskreis. Och en så stor sång som är ångan till jag vill säga för. Alltså här man minst trodde folk kunde sova i söngen. Hur man bekväm. Ja, nu vet jag inte. Men har... Och hick klassendra borren. Mjölk och bröd. Och bröd. Och kött. Ja, och putersocker. Och chokladapall. Ja. Här kunde jag huxa när. Ja, det var så väl. Ja, skulle vi helt du att vi kunde bara för folk äta? Ja, jag hade vi det så svårt. Så isa friskt och svängt. Så vi så honom som bor här att vi det så svårt så han lägger sig ut. Nej. Så färar vi ur vatten och fest, va? Ja. Det är så svängt. Jag smyger till henne bröstet. Ja. Ja. Har kommer pala choklad på, ha? Ja.
Det är dejligt hett inne. Jag får mig sin där mjölkeisen. Ja. Ja. Du mer eisen? Han så dejliga friska. Ja. Jag blir bara kölare eller så som tur. Ja, det var vid du blev så varsel för vi får check för sen ja. Men helt du att bilen när kom är färra kvilla med en lilla löt. Nej, jag ska se så maur eisen. Han sa inte som är så stor, vi kan sagt han spelar igen. Ja, helt du ja. Ja. Vi drar bara lite ner. Helt du vaska upp nej. Nej, vi låter bara stanna. Ja, vi kan vaska upp. Vi kan vaska upp där vi vaknar. Ja. Ja. Åh, just som det dynnan är tom. Ja. Så nu är jag under dynan. Jag ska bara låta det så lätt. Ja, det är. Ja, så här, tack. Ja. Orkar du lite dynan? Jag alltid vara bara ut toppigna. Ja, så var det så kallt om här. Nej, men de hötte. Ja. Ja. Så läs. Ja. Nå, gå natt ena frän. Den kan vi ju till. Nej, kvärt luktar den främmande folk. Ja. Nej, kvärt att han så läcker sanchen i kamer. Nej, kvärt det. Nej, kvärt suttje. En jente och en dronker. Nej, som dig är fint. Nej, jag lät dig bara sova. Men jag får på mig att äta. Gott att få ett glas av mjölk. Elin. Sars vad det trött du sitter här och äter. Kväll. Mamma! Kom hem! Kom ut! Är du bänken? Mamma, jag men gå i en ansin. Mamma, är inte Ole. Radle. Ja, men hick. Sars nu. Kom över här. Men hick nu väntar han så va? Ja. Elin hick. Och han här, ja och hick, han har bara ett eja. Och 4 öre. Ha? Mamma. Jag vill hem. Heim, allt ska du heim. Kvoj flänner han? Jag kan säga att här. Att du ser så stottlig ut i sin topping, men. Han är inte över? Nej, är så öjliga gåvor vi ödla folk ska det säga att det kom. Så är skiljer inte kvoj ödla halta, ja vi tröttler så önt. Valsikna i kom och fejde kunna byta att äta fram här. Ja. Det är så sjaltarna näka kommer inte mojna att äta. Jaha. Kom, fär du, Olle? Fär du, först och fader också äta han över också här? Ja, men kvoj, är du bänken? Nej, assent. Är du? Nej, alls inte. Jag kommer nu. Det skulle inte vara bänken för mer. Här är hej kopasopan. Nej, det halvt är inte att mer damer. Det ger halt så mycket. Ja, det kan du säga det. Och du är så lite lilla moj. Simmer, hur heter du? Ellen. Och hur heter du? Ole. Olle, sopan, gör så väl. Ja. Ja, och... Hur smakar det? Vet, vita. Det smakar först. Jag följer mig långt så öjligt jag kan. Kvosse man tröttlig äta. Kvosse äter du?
Jeg heter Arthur. Det var et fint ja, det navn. alltid det var Astor, ja. Kom igjen, vi bare bokene i et hendest, ja. Og smakker overføra vel han supa. Ja, han tar det ikke til. Han tar det sterskere. Hever du sjálfur kókana? Ja, jeg kører med en heiland kåp i gryten i svenske, sier jeg til henne. Så har vi nye fire til flere der. Men heldur du ikke at vi skulle spyrja han om onkra bygd som her nærhendes? Jo, men helst vi skal si man kan takk først. Jo, men er ikke Leo? Er ikke Leo? Vil du han det? Har, kan du si okkon leiene til ta første bygdena? Jo, det er så gammalt. Nu skulle de læna hundasletna til mer. Ja. Det hei vært godt. Ja, så ja, de hundane til mer. Jeg var så ofta ved hessa leiene først. Og så, ja. Ja, så tar jeg kjenne veien, så ja, de. Jeg kom jo tom, så skal jeg vise at jeg kom. Ja, kom, lad oss komme. Ja, kom enda vei. Ja. Jeg har et glemt det jeg sier. Vi må ansa vel etter Stålebjørn. Hvor er Stora Bjørn? Ja, det er en bjørn som bor 100 meter herfra, skal jeg si det. Hun er ekkelig hatteristig, skal jeg si det. Hikk her, Ole. Her ketta svøle vi om det skulle hende at du møtte henne. Ja, men hikka, ser du hundarna, Ole? Og der er fytter, Som der er fytter, ja. Men skulle vi så bare sette oss i sledene, og så renna hundarna bara stävja kom till hesa bygdna som vi skulle färra i. Ja, det är inte det värsta. Det har varit så ofta. Det kan ju inte skintäpper. Det är fajta för som tycker. Ja, tack. Så läs om det här. Ja, så nu sitter vi. Så hällde du i här. Ja. Resmen, jag hade resmen. Ja. Och så färra vi. Ja. Nå, farväl Astor. Och tack för att du hjälpte Jokon. Ja, farväl och goa pyr. Tack för det. Så. Hej, är det färra vid funkande fyr, Ja, kom så, kölja, nu, ja. Men vad så att om vi halka klockan i våren så näkt att vi må fara gevast i badnatumman i kväll. Och vi vara så atter om 14 dagar. Ja. Men att jag spyr att om först eller helt du att vi får att mötas i björnen. Ja, det han vet inte, det får vi ta söka. Ja, det får vi söka, det vill hittas att nästa fyr. Hetta var badnatímen, vi var atter næsta tuskvöld. Góða nátt.